Hallå, hallå och välkommen till Kungens akvarium med fredagsklippet. Påminner igen, sommar uppe tiderna. Är det stängt måndag, tisdag, onsdag? Torsdag, fredag är vi öppet mellan 12 och 19. Lördag, söndag är vi öppet mellan 10 och 15. För övrigt, tumme gärna upp. Denna vecka så tänkte jag att vi skulle börja i detta karet här. Än så länge har vi något modell mindre, men det vi kollar på här är nämligen pärlciklider. Kommer över upp en bild här i hörnet, ser ni hur de kommer se ut när de är fullvuxna. Vi har ganska bra antal av dem. Som sagt, är de modell mindre då de ska upp till cirkus 22 cm. Förutom pärlciklider så har vi även lite mindre chokladmalar. Ganska bra antal av även dem, om man är intresserad. Detta karet kollar vi på lite Leverettis botia, alternativt Leverettis grönling. Det är en mal algätare som blir cirkus 12 cm. Är lite annorlunda i kroppsformen då den är lite mer plattare då. Superfräck. Finns bra antal av dem. Inte full size men inte heller pluttar. Kommer även lägga upp en bild här så ni ser dem mycket tydligare hur de ser ut. Superfräcka, som sagt supereffektiva städare också. Här har vi en fisk som kallas i handelsnamn för humlafisk. Den blir modellen mindre, den blir bara 5 cm max. Vi har tagit in ganska bra antal av dem. Passar perfekt om man har lite mindre kar. Vi har också fyllt på med lite snäckor. Detta är en större snäcka, den kallas för Brotia Herculea och detta är då white-varianten. Storleksmässigt kan du gå upp till cirkus 10 cm. Färgerna kan variera allt från klarvit till lite mörkare detaljer, nästan åt det lila-aktiga hållet. Finns ett antal av dem, även dessa är effektiva städare. Vi går vidare och här kollar vi på L235. Lägger även in en bild här så ser vi han. De har växt på sig, de är ganska bra i sizen. De ska upp till cirka 15-17 cm någonstans där. Svart i kroppen, lite mindre vita prickar. Superfin. Delar även kar med lite svarta fantomtetrar. Här kollar vi på en Geophagus-variant. Detta är Geophagus brasiliensis. Den ska upp till cirka 20 cm och kommer se ut så här. När den är fullvuxen. Vi har ett väldigt bra gäng av dem. Det är dock modell mindre, men priset är också satt för modell mindre. Vi fortsätter på samma spår och går vidare med lite Geophagus abalios. Detta är Geophagus som landar runt cirkus 17 cm. Kommer även se ut så här. När den är färdigutfärgad och fullvuxen. Dessa är ganska bra size. De är inte 17 cm, men de är inga pluttar. I bakgrunden kan vi också se lite L200. Dessa är de som finns kvar och prislappen är 299 kronor styck. Så är man intresserad av dem så passa på, det finns 3-4 stycken kvar. Vi går vidare. Här har vi Geophagus och detta är då Geophagus surinamensis. Dessa är dessutom viltfångade. De kommer se ut så här när de är färdigväxta. Storleksmässigt landar de runt cirka 23-25 cm. Finns ganska bra antal av dem om man är intresserad. Går vi upp till detta karet. Här har vi Geophagus nambi. De kommer se ut så här. För tillfället delar de även kar med lite vildfångade flaggtetror. Men Geophagus nambi går upp till ungefär 22 cm. Finns inte lika många av dem som de andra, men det finns en stabil grupp. Finns också 3-4 stycken flaggcyklider då, om man är intresserad av det. Hoppar vi här. Här har vi också Geophagus. Detta är Geophagus tapajos redhead. Så här kommer de se ut när de är färdigutfärgade. Superfina. Vi har bra stabil antal av dem i butiken. Vi har både i detta karet och i ett annat kar. Så de finns så att det räcker. Är man intresserad av dem, kom in till oss. Storleksmässigt landar de cirka 17-20 cm som fullvuxna. Vi också passa på att nämna när vi ändå är här att vildfångade L240 finns ganska bra antal av dem. Superfina i färgen, helt black, helt svarta menar jag. I grundfärgen med väldigt intensiva vita prickar. Superfina i färgen verkligen och det finns ganska bra antal av dem. De blir något större, de går upp till cirka 30 cm. Men än så länge så är de inte så stora. Vi har även lite L340 kvar. Även dessa är viltfångade. Prislappen på dessa är 249 kronor styck.
Finns ganska bra antal, inte överdrivet. Så här kommer de se ut förresten, så ser ni dem lite bättre. Så är man sugen, kom in till oss. Avslutningsvis tänkte jag också bara passa på att säga. Vi har länge pratat om att göra ett växtkar. Så nu har vi dragit in ett 600 liters kar dedikerat till växter. Det är inte helt klart och fyllt ännu, men det står på plats och det har börjat tillkomma lite växter i det. Backa ur så man ser helheten. Något sånt. Det står precis i entrén. Det går inte att missa det. Det var allting för denna veckan. Varmt välkomna in till butiken, så hoppas jag att vi ses.